Detta är en kort video om ett stort problem i vårt samhälle. I några dagar har jag besökt en plats i min stad, Växjö, som utsatt folk brukar besöka. Jag har ju tidigare berättat om platsen, att den är väldigt eftertraktad eftersom vi har ett stort problem i vårt samhälle. Det här videon handlar särskilt om en ungt par som jag hade träffat på den här platsen. Och de var inte gamla. Tjejen var i 35 års ålder och killen var ju där någonstans. Svårt att bedöma hans ålder. Jag bekantade mig med det här unga människor och då berättade de för mig att de var bostadslösa. Jag frågade dem vad de övernattade och hur vardag ser ut för dem. Det var bedrövligt att höra en sån tragisk historia om de här två unga människor som har faktiskt i sitt eget land förtjänat ett bättre liv. Jag var ute och rökte och tog med ett blås cigarett utanför den här platsen. Jag bjöd både killen och tjejen på varsin eftersom att de hade gått runt och samlat fimper från människor som slängde cigaretter. När vi hade bekantat oss lite mera så har de ju öppnat sig för mig och berättat om den här bedrövliga vardagen som de går igenom. Jag hade fått reda på att både tjejen och killen hade barn sedan tidigare och inte gemensamt barn de hade. Tjejen hade 2 söta barn som hon aldrig träffade. Killen berättade att han ibland pratar med sin dotter. Jag frågade hur går det till och så sa han, hon ringer ibland. Men då uppmanade jag honom att ring du själv. Hör av dig till henne. Så hon känner att hon har sin pappa. Vi hade bekantat oss och så småningom kom de ju hem till mig och hälsade på mig. Tjejen tyckte att jag hade ett vackert hem. Och det förvånade mig inte. Med tanke på att de hade ingenstans att sova. När jag senare frågade dem vad de brukar sina rätter. Då berättade tjejen att vi sover under bar himmel. Jag har vår sovsäck. Jag minns ganska väl mina dagar när jag hade varit bostadslös. Jag minns kalla bilar. Jag minns kyliga nätter. Jag hade tak över huvudet. Det var bilens tak. Dessa människor bodde under bar himmel. Jag frågade vad övernattade de ibland. Så de berättade att de ibland övernattade på vissa platser. Avskilt lite grann från staden. Och att vid ett tillfälle som de har ju haft besök av polisen. Som tyckte att de inte skulle vara där. Vi bekantade oss mera den kvällen när de var och hälsade på mig. Så bjöd de dem på kaffe och lite cigarett och sånt. För det var ingenting, vilken vardag de gått igenom själva. Jag fortsätter träffa både killen och tjejen på det här. Mina månader så jag brukar ta med en kopp kaffe på den här
stället där utsatt folk sitter. Jag tog med äran och frågade en i personalen. Kan ni inte skaffa åtminstone ett tält till de här människor? Att de kan slå upp en liten tält någonstans. Så de slipper sova under bar himmel. Det visade sig ganska snart att de har fått sig en tält av det här stället. Idag var jag besökte stormarknad utanför stan. Jag träffade både tjejer och killar. De hade ingenstans att ta vägen så de satt i ett fik. Och de berättade att dagarna var tuffa. Då ställde jag frågan att vad har ni sovit i natt? Ja, vi har sovit i närheten av den här platsen. Jag hoppade av rädslan för ungdomarna gick förbi mörka natten. Och det blev inte mycket sömn. Det fanns rädsla för fruktan att det inte skulle hända oss någonting. Nu vill jag förklara att det här samhället har inte förändrat sig någonting. Visserligen får de sig en macka på morgonen. Kanske en billig måltid. Där de får avlönat städa åt det här stället. Men är det så verkligen att människor ska få leva i sitt eget land? Då gick jag till kafeteria, köpte 2 kaffe och så sa jag, drick detta om du vill ha kaffe. Och de tog sig gärna det med mig. Jag satt ganska länge med dem. De tittade runt om de kunde ta sig någon bord någonstans som de kunde panta och få någon krona ihop. Ingen av dem hade någon inkomst. Så att de kunde enkelt försörja sig. Samhället har helt och hållet glömt bort dem. Medan vi satt och pratade så manade jag dem att kämpa. För jag själv hade gått samma resa en gång tidigare under lång tid. Jag hade uppmanat killar att ringa sin dotter ibland. Jag hade uppmanat tjejen att inte ge upp. För de där 2 söta barn hon visade för mig i sin telefon. Vi hade pratat en del om det här med sociala myndigheter som berövar viss människor kontakten med den närmaste de har och det de en gång hade skaffat sig och som de fortfarande älskar och bara i sina hjärtan. Jag har sagt till tjejen att kämpa vidare, skaffa er en bostad så ni har tak över huvudet. Då kommer ju bli allting enklare. Jag har erbjudit mig själv att hjälpa till om det behövs den här byråkratiska. Så att tjejen skulle träffa de mest 2 söta barn hon hade. Hon berättade också att pappa hade träffat en kvinna och att de har gift sig. Hennes före detta ex. Och att de har erbjudit sig att hon skulle träffa sina barn. Som jag förstår det har gått åratal att hon inte träffat dem. De var i 5-6 ålder. Jag sa till henne vilken procedur jag fick gå igen för att allt skulle klaffa i mitt liv. Jag har ju även sagt innan jag vinkade av dem. Är det någonting som drastiskt händer så ni vet att jag har en bostad. Och jag har ett extra rum som ni kan få låna om det så skulle knipa till. Jag vill bara förklara hur enkelt och jävligt är det för människor att bo under båttak och leta platser att finnas någonstans. Inte minst när de inte ens har någon krona i sina fickor och är tvungna att leta upp tomma burkar runt omkring
i samhället. Är det så vårt liv ska egentligen se ut? Är det så ett liv för en människa i sitt eget land ska se ut? Jag förstår att man kan glömma bort människor, främmande människor kommer. Att man ska uppleva det här eländet. Det landet som deras förfäder har hjälpt till att bygga upp en gång i tiden. Det var tråkigt att höra den här historien om de här två människor. Vad jag kunde dela med mig om mina erfarenheter med de bägge var egentligen att sitt inte på parkbänken. Jag förklarade var sitter de här människorna som aldrig har rest sig. Och bägge hade inga missbruksproblem. Jag har sagt att de människor som ni träffar i stan som har missbruksproblem och finns på ett och samma ställe har jag mött under decennier. Och jag uppmanade dem att hålla sig borta därifrån. Vårt samhälle har inte förändrats. Växjö är en liten stad. Och även här finns dolda problem som vi inte vet någonting om. Jag hoppas att de här två personerna kommer att klara av detta. Med tanke på att bägge är inte gamla. Detta är bara en video att förklara att följa utvecklingen i vårt samhälle. Och jag är glad att ni följer mig. För jag finns i många olika sammanhang och många olika kretsar och träffar folk. Enkelt folk av olika slag som genomlider en period i sitt liv. Och jag sa att hoppet är vägen som sist. Imorgon är det en onsdag. Jag kommer igen att besöka samma plats. De människor kommer dit. Jag är övertygad om att de är ju i en beroende ställning om den är enkla macka de får där. Det som får mig en tankeställare ikväll är egentligen: vad är våra myndigheter? Polisen kör iväg dem från olika platser där de har under borghimmel sover. Men ingen åtar sig uppgifter för de här människorna. Att hjälpa dem, ringa våra ansvariga politiker och se till att de människor har någonting. Hade det varit så att de var missbrukare så hade jag förstått. Men ingen av dem märkte jag hade några sådana